Mina damer och herrar, vi befinner oss ovanför byn Toponica i Serbien, forna Jugoslavien. Vi befinner oss uppe på en liten höjd ovanför byn. Och maskinen som man ser lite längre bort är en skördetröska som skördar vete. Jag är här med min kusin Batica och hans familj och med min mor på besök under ett par dagar. Det är inspelat, klockan är drygt över 19.30 en tisdag kväll. Och idag tror jag det är den 6 juli år 2010. Jag står mitt i en tomatodling här som jag ser. Så. Och bakom tomatodlingen har vi en odling med vattenmeloner tror jag det är. Solen är på väg ned. Ska man se här, vi ska försöka filma solen lite grann. Det kanske inte blir så bra. Där är vi solen. Och i bakgrunden om man lyssnar noggrant så har man syrsorna. Skördetröskan, fåglar. Och lite längre bort bakom Toponica kullen längst bort. Om det går att se med den här kameran så är det... ligger byn Checkmin där min farbror bor. Det är frisikt härifrån till de här tre mobilmasterna ovanför byn Petrinevsel. Så telefonen fungerar bra här uppe på den här höjden. Vi har hållit på och jobbat här nu snart i 2-3 timmar. Och den här killen som jobbar med skördetröskan börjar jobba klockan 10 på morgonen till 22 under den här skördeperioden som varar ett par veckor. Här ovanför har vi en väg som går till en annan by som jag tyvärr inte kommer ihåg namnet på. Och här odlingen bredvid så är det vete som ännu inte blivit skördat. Det verkar vara fullmoget. Det är inte lätt att vara jordbrukare. Ganska hårt liv. Och alla här som bor i den här byn är i princip jordbrukare med små jordplättar lite här och där utspridda kring byn. Som man ser här lite längre bort så har vi en odling med bönor måste det vara. Just det. Här är precis nedanför. Här har vi lök. Massa ogräs. Så man måste hålla på stången. Lite längre bort har vi majs. Och precis innan majsen har vi återigen vete och en annan veteodling som har blivit skördad. Här borta ser vi elstolpar som går från Toponica upp till den här byn uppe på höjden. Lite längre bort till vänster om den här kullen så ser vi en enorm bergskam där. Jag vet inte om Bulgarien borde ligga däråt eller bortom däråt. Den här byn Toponica ligger ju nästan i mitten av Serbien, den här dalgången. Och i byn Toponica bor det drygt, vad är det? 500-700 hushåll med ungefär 3 personer i varje hushåll. Ja, ungefär 2000 personer. I den här dalgången med ett tiotal byar så tror det bor kanske mellan 50-100 000 personer. En gång för många miljoner år sedan så var ju det här havsbotten. Och någon gång i framtiden om 10-15 miljoner år så kommer det här vara en hög, lika hög bergskam som Alperna när Afrika tryckte på och tryckte undan Medelhavet. Och då är jag och alla andra som finns som man ser på en film och det är väl kanske du som tittar på det här bara gjort. Ja.
Det är väldigt mycket myggor här sen på kvällen, så man blir sönderbiten. En sak är säker, ska man ge sig ut på landet, då ska man inte gå i kortbrallor och t-shirt. Som jag gjorde idag och igår. Väldigt vackert. Fast jobbar man här och sliter ihjäl sig så lär man nog inte uppskatta naturen så mycket. Man tar det för självklart. Nu ska jag gå ner till dem så vi stoppar det. Klart, slut.